Fuck you. Focus on me, focus on me. Yeah. She's the prince. I can see it in your smile. Every right month. Right here. Nothing is impossible. Get the fuck out. Don't touch me. You stupid woman, it's rape. I said no, and you do it. I have this on tape, I will sue you. I will see you in court. Why are you punching? Why are you punching? Hey! Idag är vi med musikeli! Jag tänkte säga my boyfriend som bara, oh hello! Oh, hello! Vi tänkte att det var så länge som vi bara satt och spelade och myste lite. Så vi ska spela lite på Lumpa spel och vi kör igång nu direkt. 1, 2, 3. Fy fan vad goals. That is goals, hur fan jag håller på att dö. Fredagsfisen. Det här luktar illa du. Det är typ vi. Kasta snöboll med Pingu. Svår. Ja men jag är dum i huvudet. Jävla säl! No! Little bitch Pingu! Men, ah! Den bara kukureku! Hörde du inte det? Den bara kukureku! Häxan skulle ha! Häxan! Calm the hell down bitch! Calm the hell down! Vi kör den här. Oh my god, oh my god, oh my god. Det där är jag. I'm a princess. Akta på dig! Nej! Jag har 2 hjärtan kvar. I'm so into this game. Fail! Yeah, goals! Fan! Whatever! Hörri! Allt väl med dig, Thomas? Ja, då pappa! Just playing som hängs av Surfant Games. Ah! Jakten på den stora nöten. Den nöts. This is what happens when you're övertrött. Can I not play big screen? Kommer han hitta den stora nöten? Oh my god. No! It's Ingeborg! Oh my god. Varför är vi så dåliga? Men alltså, åh! Oh! Ingeborg! Walking on! Oh my god, I'm walking on... sköldpads. Wow! Visa hur smarta vi egentligen är. Hej på dig och välkommen hey. Till Vi-femman-spelet. Här så gäller det att svara rätt på tid. För att klara det här spelet, då ska du ta dig igenom 5 nivåer. Och du har 3 chanser på varje nivå. Granna. Vad heter ämnet som ger växterna deras gröna färg? Klorofyll! Hur skriver man ut 500 siffror? Vänta. 500 delar är... 0,05. Ja, det är det. I go in matteklass! Vilket landskap ligger längst norrut? Fuck my life. Ångermanland! Medelpad. Nej! Ångermanland. Ångermanland. Nej, jag vet inte! Vi tar Ångermanland. Vi har inte... Men jag tyckte Ångermanland! Ta Ångermanland! Ja. Ah! Vad betyder förkortningen CIA? Kom hit till oss in Afrika! Central! Comedians in Africa! Om man är narcissistisk, vad är man då? Inte det typ självupptagen. Ja. Vem har en häst som heter Jolly Jumper? Jumper! Lucky Luke! Hur visste du det? Jag vet inte, för det var inte Fantomen liksom. Vad kallas vetenskapen om rymden? Astronomi! Goals! Sveriges enda astronaut heter Fuglesang i efternamn. Vad är han för Christian? Nej, Christian menar jag! Fan i helvete! Jag hade provat om honom. Ungefär vilken kroppsmantur anses vara normal? 37 grader! Vad
kallas den typ av pansarskjorta bestående av metallringar som används i strid förr i tiden? Nej! Det här var din sista chans. Du åker du ner en nivå, men kämpa på. Jag tror att du fixar det här. Ja, du tror det, va? Jag kör igen. Vad heter skådespelaren som spelar Harry Potter? Jag trycker, för att du kan inte trycka. Vad betyder den empati medkänsla? Just uppid. Vad användes Colosseum inte till? Hästkapplöpningen. I'm smart. Vilken av följande är inte en knapp som finns på ett vanligt BRB? Vilken är Sveriges djupaste sjö? Vättern. Du har två chanser kvar. Storsjön måste det väl vara? Horn av, man har aldrig hört. Men det var den! Vad kallas ett torn för böneutrop som kan finnas vid moské? Tamarin, tror jag. Vems musik har varit inspiration? Känn ingen sorg, Håkan Hellström. Ja. Ja, du har koll. Tack. Organiserad brottslighet kallas ibland för maffia. Vilket land kommer du uttrycket maffia från? Italien? Va? Nej! Va? Va? Vad fucking Pingu kom in. Vad heter barnen i boken? Och filmen Katten och med hatten. Willy och Annie. Nej, tryck på det. Nej, Conrad och Sally heter de! Jag har sett det så många gånger! Vilket av följande länder är inte en del av Storbritannien? Irland, för Nordirland som inte är en del, va? Skottland är... Wales! Är det Wales? Jag vet inte. Nej, alltså jag orkar inte mer. Vilken svensk stad är den enda som idag har kvar sin med? Kalmar. Visby! Är du dum i huvudet? Kalmar! Nu skiter jag där. Vi är inte smartare än en femteklassare. Vad sorgligt! Well, stop! Carry on! Everybody fart fast! Fart fast! Everybody knows what I'm talking about! Everybody farts all day! Mer så ni tycker om att gilla knappen så kommer vi göra det här. Titta då, då. Bara sitta och mysa mitt i natten och dumma i huvudet. Vi har spelat på min kanal också. World stop. Check the link.